Stena har återvunnit samhällets avfall sedan 1939. Vi finns på över 200 platser i en stor del av Europa. Vi leder utvecklingen inom många områden och återvinner till exempel mer än 200 000 bilar varje år. Vi återför stora mängder råmaterial som blir till nya produkter i samhället. Nu tar vi återvinningen till en ny nivå. Välkommen till Stena Nordic Recycling Center. Halmstad i västra Sverige är sedan länge en viktig plats för Stenas återvinning. Här återför vi varje år runt 600 000 ton användbara råvaror till kretsloppet. Det är här vi har valt att göra vår största industriella satsning hittills. Men hur gör man egentligen för att förvandla en hel bil till välsorterade råvaror? Följ med in under taket och se hur det går till. När bilarna kommer till oss är de redan miljösanerade av de kvalitetssäkrade bildemonterarna som vi samarbetar med. Oljor, batterier och annat farligt är borttaget. Bilar består av tusentals delar i olika material. Att ta isär dem för hand skulle ta enormt lång tid. I vår stora hammarkvarn förvandlas bilen till hanterbara knytnävsstora bitar på några sekunder. Den här typen av kvarn finns i Halmstad och på flera andra orter i Stenas produktionsnät. Det första som sorteras ut är järnet. Det är magnetiskt och enkelt att plocka ut. Det levereras direkt till smältverk för att till exempel bli nya bildelar. Hela cirka 70% av bilkarosserna är järn. I nästa steg handlar det om att separera de andra materialen från varandra. Enligt EUs krav ska varje bil återvinnas till 95%. Vi satsar därför särskilt på den bästa tekniken för att få ut fler och renare fraktioner av material än vad som tidigare varit möjligt. Vår kompetens och våra investeringar bidrar starkt till att Sverige och Norden nu klarar det här återvinningskravet. Med hjälp av stora siktar, fläktar, magneter och vattenbad skiljs de lätta fraktionerna från de tunga och plaster från metaller. Ny modern teknik som optiska sensorer hjälper till med sortering av vissa metaller. En stor utmaning är att komma åt de små delar av plast och metall som fastnar i textil och stoppning när bilen mals ner. En stor del av den här blandningen har tidigare lagts på deponi. Och värden har gått förlorade. Med ny teknik har Stena en världsunik lösning på problemet. En serie av kvarnar, magneter, skakande bord och andra processer tar isär materialen till användbara fraktioner. Av den svårsorterade blandningen får vi nu ut användbara metaller och en plastmix. Resten blir ett bränsle som kan användas i energikrävande industrier eller till fjärrvärme och elektricitet. Stena återvinner också tusentals ton elektronik varje år. Först tar vi bort allt som är farligt och giftigt som batterier, PCB och kvicksilver. Sen mals den sanerade elektroniken ner i en stor kvarn. Materialen separeras sedan effektivt i en serie automatiska processer där våtborden spelar en viktig roll. Ut kommer metaller som koppar, aluminium och guld och plaster som kan användas igen. I slutändan, när allt passerat våra processer, har vi fått ut över 30 olika materialfraktioner som blir till råvaror i nya produkter. Och när de produkterna har tjänat ut är de välkomna tillbaka till oss för att återvinnas på nytt. På Stena Nordic Recycling Center.